Det viktigaste för vår del för att kunna göra ett bra jobb, det är att vi har goda relationer med arbetsgivarna och bygger upp långsiktiga relationer. Och vi ser också då att nyföretagarna, de som har startat företag de senaste åren, är en jätteviktig kund. Vi medverkar också till bland annat med starta eget träffa, erbjuder personer som vill starta eget företag hjälp. Men vi riktar oss också till andra företag som har startat utan hjälp från oss. För vi ser dem som våra viktigaste samarbetspartner framöver. Ja, och jag tycker det här är ett jättebra initiativ att ha de här som jag kallar uppföljningsträffar för alla nya företagare. Det startas ungefär 120 nya företag i Simrishamns kommun varje år. Och jag säger alltid att de företag som startas nu, det är de som kommer att leva och växa framöver. Så det är jätteviktigt att vi ger också stöd och råd till nyföretagarna. Den här kvällen är jätterolig för vi har säkert blandade företagare, kvinnor, män, alla åldrar. Och det ska bli jättetrevligt att få vara med här ikväll.